förändringar för hemmalaget. Det är ett nytt utskickat av nummer 13, Filip Rappanen. Och samband med det så har vi en utvisning på ankarets nummer 9, Adam Sangeri. Och totalt sett det viktigaste, kärra 13, ankaret 11. Kom igen publiken! Ja, bättre kan. Kom igen! För ankaret nummer 11 Simon. Och ännu snabbare replik av lagkaptenen nummer 60 Jonathan Berg. Jonathan, han sponsras av Emil Lundgren AB. Nummer 11, Simon Nord. Thank you.
Ingrid Eriksson. Thank you.
mål för att det är 20 vatten. Vinnande nummer 42072, 42072, och den lyckliga vinnaren får med sig 580 kronor. Och pengarna hämtas där ni köpte lotten uppe hos Gunilla precis bakom läktaren, men inget läktaren. Alltså lottnummer 42072, 580 kronor.
Thank you.
nummer 14, Adam Lisa. Wait!
minuter över. 50 svettiga minuter. Vi ger oss allt för mycket. Gör ni inte det? Kom igen! Det ger oss allt för er, hur? Nej, visa det då! Kom igen nu alla kära!